Doktor Mikael blir hetsig i direktsändning efter programledarens fråga. Soraya helt paff. Programledarens fråga får Mikael Sandström att sätta ner foten ordentligt. Här är hans ord i direktsändning. Över 10 år har gått sedan Mikael Soldoktorn Sandström satte sin fot i Nyhetsmorgon första gången. Och det skulle visa sig vara början på ett långt samarbete. Ja, idag har Mikael ett återkommande segment där han diskuterar hälsa och svarar på tittarnas frågor. Och det får vi även se i klippet som Nyhetsmorgon nu publicerat. Och det är en passionerad Mikael i studion. Ja, efter att programledaren ställt sin fråga kommer han igång ordentligt, och sätter också ner foten. Programledarens fråga i Nyhetsmorgon. Mikael har över 36 års erfarenhet som narkos- och akutlärare, och en del av kunskapen han sitter på sprider han alltså till Nyhetsmorgons tittare. Och Mikael har som sagt gjort många framträdanden i det populära programmet, något som Nyhetsmorgon också puffar för på sin hemsida där även äldre klipp ibland läggs upp. Så är fallet nu när Nyhetsmorgon visar upp en aktuell fråga med en video från 2018, hur man egentligen ska undvika smittspridning i förkylningstider. Det är Soraya Lavasani och Jesper Börjesson som påar Mikaels segment och ställer frågan som får läkaren att bli riktigt passionerad. Hur tvättar man händerna för att inte sprida bakterier vidare? Ord som gör Mikael uppeldad, och han sätter också ner foten mot den metod han ofta ser folk använda. Doktor Mikael säger till på skarpen. Ja, först visar Mikael fel väg att gå, om man vill minska spridning av bakterier, det vill säga, vilket är en snabb historia där Mikael bara hastigt tvättar händerna med lite tvål. Sedan är det dags att visa handtvättningen han förespråkar, som är betydligt mer avancerad. Då tvättar man mellan fingrarna, det är viktigt att man kommer emellan här, man tvättar tummarna ordentligt, och ovansidan ordentligt. Så gör jag det här 2 gånger och håller på i ungefär 30 sekunder, och sen sköljer jag av, säger Mikael i klippet. Sen torkar jag mig noga så att händerna är hyfsat torra. Ja, uppenbart är det här är en fråga som Mikael brinner för. Och varför kan man förstå när Jesper Börjesson frågar hur effektiv metoden egentligen är för att bli av med baciller? Jag tror man begränsar smittan med över 90%. Ett besked som uppenbart lämnar Soraya och Jesper paffa. Oj, utbrister de båda med förvånade miner.